Ani fucking redo! Hej allihopa, välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Anjo Podcast tillsammans med mig, Anjo, och min kära co-host Lisa. Aj, fan också. Alltså, du nådde den här nerven, det såg också din fot. Så var det. Vi kan börja med att säga så här, vi var på en spökjaktskryssning. Ja. Och det var sjukt kul. Ja. Men det fuckade ur. Jag har inte på 99. Man vill kasta våra party. Yo, Sarah, du. My fucking ass to you. What's the high school life could be. Before you met me. I met you. And a little sister too. I broke in your house and blew sharks in the roof. I'm looking at a dealing in your mama's bubble bath. Flex. You were never cheating. You were snapping. I must have been sitting your grandma's seat. She's in the sweeter than me. I told you, pick it. Oh, shit. Ja, det var riktigt roligt. Och nästa kryssning ska vi lätt åka på. Ja. Så är det så att man inte hängde med på den här kryssningen, så tycker jag definitivt att du borde hänga med på nästa. För det var riktigt, riktigt roligt. De kom ut med en sån här lista en gång per år. Ja. Sveriges mäktigaste influencers. Eller Sveriges mäktigaste människor typ. Ja. Och det kan ju vara allt. Ja. Alla sociala medier. Ja, precis. Jocke och Jonna såklart, som vanligt. Ja. De är mäktigast i Sverige. Ja. Det är ju the power couple of Sweden typ. Ja. Så de var mäktigast i den här maktgrejen. Ja. De var tvåa på YouTube. Ja. Therese Lindgren var etta. Och där så såg jag att jag var med. Jag var på plats 48. Det är bra. Ja, det är nog topp 100. Ja. Topp 50 till och med. Ja. Topp 50. Men då hade jag också sjunkit några platser sen förra året. Ja. Så jag var... hade ingen koll på det, men jag var med förra året också. Ja. Men då var jag högre upp. Ja. Alltså, så att jag har sjunkit några platser, så jag var ännu högre upp förra året. Men det är lite... Man det är lite coolt. Ja. Det är någonting man kan använda sig av sen på så här familjemiddagar. Någon som däremot chockade mig extremt, extremt mycket, det var att gissa vem som låg på femte plats. Alltså, man får se deras profilbild. Det är Therese Lindgren etta. Ja. Jocke och Jonna tvåa. Uppdrag mat, sen var det I just want to be cool 3, alla de här nästan 1 miljon subs. Mm. Sen kommer uppdrag mat 4 och han har liksom 1-2 miljoner visningar per video. Det är de som är topp 4. Gissa vem som kommer på femte plats. Bianca. Man kan tro det. Pontus Rasmusson ligger femma på den listan. Jag trodde det. Är inte det sjukt eller? Ja, det är hur sjukt. Jag såg lite bilder som hade spridits. Ja, men du vet så här för dig på Instagram eller sånt där, så kommer det upp så här, och då såg jag hans bild där att han var jävligt stolt. Ja, men det skulle ju också vara med han topp 5, så det är ju helt sinnessjukt. Ja, men däremot var det Bianca Ingrosso som chockade mig. Jag trodde faktiskt hon låg mellan Jocke och Jonna och Therese Lindgren typ där. Ja, där någonstans. Ja. Det var också lite så här... Såg du vart hon var någonstans? På, hon var efter Pontus. För att han la upp en story typ att, kände sig lite cool som låg över drottningen liksom. Ja, precis. Ja. Nej, men det var jävligt coolt. Och, Men tycker du inte att det här kan ge lite negativa effekter? Eller? Alltså det beror på vad man är för typ av människa. Är man som verkligen får väldigt mycket hybris? För det jag inte riktigt förstod. Jag ska inte vara den som är den. Men det som chockar mig är... att det var så många, även kändisar, som kom in och skrev grattis, du är på listan, du vet. Mm. Ja, tack så jättemycket liksom. Jag tänkte så här, shit, är det en sån big deal för människor, du vet? Och sen så ser man andra personer som var med på listan som verkligen delar med sig på Instagram och bara typ så här, kolla, jag är med på listan. Du tänkte så här, bra, det här är Sverige. Jag har fortfarande svårt att se mig själv som att jag på något sätt... Är oavsett min lister, och lista. Men oavsett vilka listor jag är med på, vilka priser jag skulle vara nominerad till. Mm. Jag har svårt att se mig själv som bättre än någon annan överhuvudtaget. Ja. Förstår du vad jag menar? Det handlar om att jag är influens, men det betyder inte någonstans att man är bättre än en vanlig människa. Förstår nej, du vad jag menar? Exakt. Det handlar bara om att man har mycket följare eller att man har fått mycket visningar, whatever. Ja. Men det är skitkul att man ändå får uppmärksamhet, man är bra på sitt jobb. Dessutom är det användbart om man skulle vara så att... Om det är så att företag vill jobba med en och de vill veta
vad är det här för typ av YouTuber? Då kan man ändå ha det här lite grann lite som mot att ändå topp 50 i Sverige, du vet, mest alltså influencer någonting... i YouTube-Sverige. Så att, vill du lägga reklam i mina videos, här har du liksom. Det är liksom alltså någonting som du kan lägga på CV:t, kan man säga. Lite så, om man vill ha samarbeten och sånt. Om de vill veta, är det här en kanal som genererar, är, har han liksom mycket engagemang och så vidare, då bara gå in och kolla. Jag är topp 50 av Sveriges mest liksom så här, tittade YouTubers typ, whatever. Så det kan ju också öka priser och sånt om man har samarbeten och sånt där. Så just det. Det är väl det, men annars utöver det känns det listor och sånt. Är så här, det är skitkul, men sen går jag vidare och så vill jag bara göra ännu fetare grejer, förstår du? Men om man tänker på typ alltså vanliga människor, hur ser de på de här listorna? Jag tror de äcklas lite grann. Ja, det var det jag tänkte säga. Jag tror faktiskt att de äcklas. Ja, men det är lite, det är lite alltså så här, jag kan tänka mig att det tar i folk. Ja, alltså ändå lite så här, för att jag vet många som tänker så här, att de som jobbar med sociala medier har inget vanligt jobb. Det är så här, vad jobbar du ens med sociala medier? Vad fan är det? Alltså förstår du, gå och skaffa dig ett riktigt jobb, brukar man säga. Ja, det får man höra väldigt, väldigt ofta kan säga. Så jag kan tänka mig att det är många som bara, vem fan är det? Jag känner inte det. Det ser man ganska ofta på artiklar typ ute på nätet, typ, när de skriver en nyhet typ om någon. Vem fan är det? Jag känner inte till. Ja, men hon är ju från bla bla bla, det här programmet. Ja, jag vet inte vem det är. Alltså typ så här. Jag vet inte om de gör det med flit för att irritera en, typ. För jag vet inte om de tror att... Men så där händer ju själva... lite, för, om vi får tillbaka gå, prata lite om kryssningen igen. Ja. Det där händer ju på kryssningen. Jaså? När vi var på den här kryssningen, först och främst, det som är så jävla kul är att man får träffa folk som följer den. Alltså som inte bara säger, ja, jag har sett dig någon gång, utan de verkligen... kollat varenda video och har stenkoll. Det är skitkul, för då har man verkligen saker att prata med. Ja. Alltså någon att prata, saker att prata om. Ja. Däremot när det får komma fram folk, så jag vet att vi snackade, vi hade ju någon VIP-bord där, så kom det ju fram några och började prata. Så vi hade våra VIP-band och den här personen går och sätter sig där vi sitter. Och så frågar liksom, vem är du då? Vad gör du? Känner du Jocke och Jonna eller typ sådär? Jag bara, men jag jobbar med YouTube. Jaha, okej. Vad gör du på YouTube då? Ja, mestadels dokumentärer, det är väl det som är min main thing. Liksom. Så jag har gjort lite dokumentärfilmer. Liksom, så här. Aha, okej, vad har du gjort för dokumentärer då? Det var som att den här personen inte hade en aning om vem jag var. Mm. Och jag var så här, men jag har gjort en serie som heter Historien om Joost till exempel. Den var ganska uppmärksamma. Det var tillsammans med Jocke och Jonna när jag intervjuade dem och sådär. Och sen fortsatte jag prata med den här personen. Ja, ganska kort därefter så kan den här personen allt om mig. Hela mitt liv, har sett alla mina videos, alla mina Pontus Rasmusson videos, alla mina Joost videos, alla mina andra videos, och kan och vet allting om mig. Mm. Och det var efter liksom så här 5 minuter in i konversationen, och då blir man så här, bra, för 5 minuter sedan satt det här låtsas som att du inte har en aning om vem fan jag var. Förstår du vad jag menar? Mm. Precis som du sa, typ så här, vem är det där? Mm. Jag vet inte vem det där är. Fast om vi har full koll på vem det är. Du. Skäms inte om du vet hur man är. Alltså, ja. Och ser fan sig som det är. Jag har sett alla dina videos, tycker du antingen säger att det är skitdåligt eller säger att det är skitbra. Ja. Det är lättare så. Men jag tror det är lite... Jag vet inte vad det är. Är det pinsamt att veta? Är det pinsamt att veta typ vem är? Någon. Ja, men typ. Jag vet faktiskt inte. Men jag är så här, jag är ganska ärlig. Jag håller inte koll på alla människor som håller på med sociala medier. Alltså, min systerdotter måste påminna mig typ så här, men hallå, han eller hon. Alltså, det där är den personens tjej. Ja, eller? Eller typ så här, hon håller på med TikTok och så här. Jag håller noll koll. Du måste vara jävligt stor för att veta. Alltså, Alltså, du måste vara jävligt stor för att du ska veta vem det är. Liksom. När det kommer till TikTok. Så för, att jag ska veta vem, för att jag ska veta vem det är, så måste du i princip vara världens största TikTokare. Ja, jag kan inte ens det, förstår du? Knappt ens då. Alltså, nu snackar vi världens. Inte världens näst eller världens trea. De där kan ingen aning. Jag vet inte vem är världens största. Det är någon tjej. Ja. Jag kommer inte ihåg exakt vad hon heter. Så lite koll här. TikTok kan ingenting. Nej, inte vem som står på TikTok? Ingen aning. Använder aldrig TikTok. Alltså jag kollar typ inte Snapchat heller för den delen. Och Big Brother-deltagare. Om du är en Big Brother-kändis, då har inte jag en aning om vem du är. För jag har inte tittat en sekund på Big Brother sen det för 10 år sedan. De senaste säsongerna, förutom Trubbeltanja då. Det är väl den enda. Men det är för att hon var med i PH också. Ja, precis. Det är därifrån och vi är med jag i samma vet. Nätverk också. Ja, och jag vet bara att hon var med där. Ja, men vinnarna vet man vilka det är, möjligtvis. Nej, alltså jag håller inte koll på Big Brother heller. Han som vann, raggaren som vann, till exempel. Det har man inte koll på honom. Nej, jag håller inte koll. Sammy, vad han heter. Honom, inte håller koll, men jag vet vem han är. Ja, och Trubbeltanja som vann förra. Ja. De har man koll på. Ja.
Men är du en person som var med mitt i säsongen, åkte ut mitt i, eller åkte ut två, tre, fyra? Jag håller på koll på en som var med i Big Brother. Men det är för att du, hon från Tjafs. Närdos. Ja, ja. Närdos. Det är för, men det är för att du gillar henne från Tjafs, eller? Ja, men det är klart. Så det är bara då man vet vilka det är, typ. Men alltså, om det är någon som bara var med, ja men typ, ja men hon har 40 000 på Instagram. Okej, vad har du gjort? Ja, jag var med i Big Brother. Okej, då är det därför jag inte vet vem du är. Ja. Och jag förstår om det är samma sak med mig. Ja. Om någon inte vet vem jag är. Men jag, bara typ, jag tittar inte på YouTube. På den typen av YouTube. Förstår du? Jag gillar vloggar. Okej, då förstår jag om du inte har en aning om vem jag är. Liksom, så. Ja, men jag till exempel hade inte haft koll på dig. Det hade du inte haft. Nej. Alltså jag kan säga så här. Min lillebror, han tittar på YouTube. Ja. Han tittar inte på närheten och sånt som jag gör överhuvudtaget. Så när vi träffas ibland så här, på julen eller whatever. Och så kan jag prata med honom. Så kan jag säga typ så här. Jag bara kan säga till min lillebror. Men du vet, har du sett det här med till exempel Olof K. Gustafsson-grejen? Han bara, Olof vem? Olof K. Gustafsson, du vet. Mm. Nej, Olof K. Gustafsson. Nej, aldrig talat. Jag bara, vet inte vem Olof K. Gustafsson är? Han bara, nej, jag har ingen aning om det. Mm. Han bara, vadå, har du inte sett mina videos? Han bara, jag tittar inte på dina videos. Alltså förstår du vad jag menar? Ja. Det är inte intressant för honom. Nej. Även om jag är hans bror. Mm. Han skiter i. Han är så här, ah, men du gör YouTube. Det är ditt jobb, okej. Okay. Mm. Jag har inte koll på allt han gör när han jobbar som elektriker heller. Förstår du vad jag menar? En annan grej jag tänkte på. Mm. På tal om sociala medier. Det här Facebook och allting fuckar upp. Det försvann ju. Jag vet. Jag vet. Och det var så roligt. För först tyckte jag att... Ja, men det är någonting fel med internet. Ja. Så jag minns att du hade dragit iväg och sen skulle handla. Och jag skickade Facebook, alltså så här Messenger. Och så den här själva hjulet... Ja, det bara snurra. Den snurrade inte ens. Nähe. Den var grå. Det kom bara till halva liksom. Den laddade inte helt. Så jag bara, nej, alltså nu är internet... För jag håller på att måla i hallen, så vi har våran uttag till internet där. Så jag tänkte så här, nu har jag rört någonting. Alltså, och han kommer bli så arg på mig. Så jag var fan nej, men det funkade inte. Så jag försökte gå in på Instagram. Det gick inte. Och det var flera timmar. Och jag var shit alltså. Jag tror att jag hamnade på Aftonbladet. För så tråkigt hade jag. Förstår du? Jag går in på Aftonbladet. Då har man tråkigt. Ja, och ser att aldrig Facebook, eller vad ska jag säga, Facebook, Instagram och WhatsApp och aldrig de tre ligger nere. Och vill du uppdatera så har vi öppnat en sida här. Alltså man kunde uppdatera sina inlägg. Typ och lägga upp bilder på Aftonbladet så länge de här sociala medierna låg nere. Och sen typ att det enda som... Ja, det var så de hade upptäckt att det var Twitter-användarna började alltså twittra som fan och berätta typ att allt låg nere. Nej, men det var sjukt ändå att det åkte ner och det blev kaos. Nummer ett, hur många miljarder var det Zuckerberg förlorade? Alltså jag vet inte, men jag fick ett meddelande. För jag hade lagt upp sen en story, när allt kom tillbaka sen. Så hade jag lagt upp typ så här, seriöst hörni, jag mådde bajs under tiden Face och Insta låg ner och så här, och gråtande emojis. Och jag var oseriös. Lite, alltså okej, 100% så var du, jag kanske... Det var inte så att du gick runt här och typ så här grät. Nej. Men du var lite typ så här, jag har så tråkigt, vad kan jag göra? Barnen, ja, men... För barnen låg typ och sov. Ja. Jag satt och kollade på YouTube. Och jag gav mig in på ett projekt och tänkte så här, men jag börjar nu, lämna hälften till imorgon. För så är det, jag vet att jag kommer gå in sen och sätta mig vid alltså, soffan med telefonen. Men det slutade med att jag gjorde hela projektet på samma dag liksom. Ja. För att sociala medier låg nere. Men här var det någon som hade skrivit till mig typ såhär, tänk dig då aktieägarna som förlorade 9 miljarder på 5 timmar igår. Och jag bara, men gud, jag och Pontus pratade om det här hemma. Och så står det såhär, tror att Zuckerberg förlorade 9 miljarder och Citadel 9 miljarder. Det är ganska mycket pengar på kort tid. Men det är det jag menar, det är sånt som händer när saker kraschar. Så sjunker det, kan det sjunka jättemycket aktier. Ja. Alltså folk som säljer direkt. För de tänker att, men det fattar jag heller. Varför tror folk att det ska ligga ner för all framtid? Alltså är det folk som är så alltså, nojiga att de typ, Facebook ligger ner nu, har ju legat ner flera timmar. Oh my god, jag säljer nu för att det kommer liksom skitsamma. Ja. Men, i alla fall, men jag fick en ganska... Jag vet inte vad jag ska säga. Nu försvann den. Det var tur att jag hann screenshotta den. Ja, just det. För du fick ju värsta meddelandet av någon ju. Ja. Och jag måste ta upp det här. För att det här var det sjukaste jag fått. Jag brukar inte få kommentarer. Alltså jag brukar verkligen... Alltså det händer typ en gång per... År. Ja, typ att jag får så här hat eller lite så här kritik. Eller att du får men typiska så här kändismeddelanden. Om man är känd och säger någonting. Ja. Och så bombas man...
Ja, men det, men som det till exempel, är väldigt sällan. Men som Antonia Mandir, när hon gick ut återigen och sa typ det här, att vi borde ha semester. Jag kan tänka mig att hon fick ett extremt mycket DM som det. Men det är lite annat, för att jag är inte så här, i början när jag var ganska osäker med typ så här, vem jag var och hur jag skulle framstå som människa på YouTube och sånt där, när vi höll på med YouTube, så var jag väldigt så här, jag tog åt mig väldigt mycket av vad folk sa. Samtidigt så var jag jätterädd om att säga fel, så jag valde att inte säga vissa saker och såna här. Men sen så släppte den här spärren och jag var så här, vet du vad, alltså låt folk hata, för jag pallar inte bry mig. Ja, alltså, ja, ja. Typ så. Så den där släppte jag för länge. Ja, och sen jag gjorde det så har det droppar knappt några. För ibland svarar jag tillbaka jätteotrevligt, och jag bryr mig faktiskt inte. För att om du är otrevlig mot mig så är jag otrevlig tillbaka. För vad ska de göra? Skriva till Anja och säga att kolla vad Lisen sitter och säger. Och ja, efteråt att jag hade lagt upp den här storyn så fick jag ett meddelande ganska direkt efter. Och jag tänkte att du skulle läsa den. Ska jag läsa den? Ja. Okej. Okay. I alla fall, någon som skriver så här till Lisen efter att hon la upp den här bilden. Så, så här. Så jäkla respektlöst först och främst mot dig själv. Så jäkla respektlöst mot din kära man Anjo som fucking älskar dig från tå till topp. Samt dina barn, helt ärligt. Seriöst, vart är respekten? Va? Frågetecken. Sluta att vara så himla beroende av andras liv och nätet. Börja minska på tittande, så lovar jag dig att abstinensen kommer så småningom att lägga sig successivt och att du kommer att må 100% betydligt bättre. Jobba med din självkänsla. Kom igen nu för fan, Lisen. Ryck upp dig. Du som ser så glad och frisk ut. Och sen har de skickat en så här vinglas-emoji. Det där är troligtvis ett trollkonto. Ja, men jag tänker så här... Från början. För det första, jobba med din självkänsla. Jag har aldrig pratat om min självkänsla alltså öppet. Men alltså, så här, hur fan kan man ta det så allvarligt? Ja, men så här... Jag reagerar på lite olika saker. Så här, du som ser så glad och frisk ut. Jag vet inte om den här personen är ironisk eller... Man ser på din bild också. Världens mest oseriösa min. Alltså, du gör typ så här... Ja... Och så har jag skrivit, seriöst hörni, jag mådde bajs under tiden Face och Insta låg nere, alltså gråt emojis. Om jag får för mig, om jag sitter ner en dag i soffan och så har jag jättetråkigt, så får jag för mig typ att, ja men jag ska kanske fixa tjejernas rum, säger vi. Mm. Då tar jag upp min Instagram och söker på typ inspirationsbilder på hur jag vill ha rummet typ. Och det är det jag gör. Ah. Och mitt i den dagen som jag sa till er, jag målade hallen, jag behövde få inspiration till min hall. Mm. Och jag kunde inte få det, Och du vet, jag höll på att få så här, lite så här, du vet. Stress. Ja, för jag ville dagen efter gå och handla det som jag behövde. Och det är det jag använder min Insta till. Alltså antingen är det så här, kollar inredningsgrejer. Jag kollar hela tiden, för jag fixar mitt hem i stort sett. Varje dag typ, kan man säga. Jag ändrar saker hela tiden. Du kollar även matgrejer, alltså matlagningsrecept. Ja, jag kollar allt. Alltså jag kollar typ så här, det här är ganska sjukt också. Kollar jag möbel som jag tycker om på Ikea, så letar jag hashtag det namnet som möbeln heter från och Ikea. Och ser hur andra har haft i sina hem. Ja, exakt. Men jag måste bara säga, när jag såg det här första gången och du visade upp det, vi läste det tillsammans, så känns det som att det enda jag gjorde var, jag behöver bara garva. Mm. För du blir alltid så nojig när du får sådana här meddelanden, men så fort du visar det för mig, jag skrattar bort, jag tycker det är astöntigt. Det var verkligen... Det är bland det töntigaste som finns att skriva sånt folk. Ja, men det var typ en av fler, eller en av, vad säger man? Få. Ja. Du fick inte många sådana. Jag fick en. Ja, då var det den enda. Det var det enda du fick. Det var en enda människa i hela världshistorien som störde sig på din story. Ja. Och de känner att de var tvungna att hävda sig. Men det är sig. Ganska kul att provocera. Så? Ja, jag tycker det är skitkul. Ja. Det är därför jag gör sånt. Du nappade där. Och jag tänkte en annan grej. Sen sista grej bara innan vi avslutar. För att det känns som att vi har ju pratat i två avsnitt om att Ben och Diana gjort slut. Ja. Och det finns ju mer att prata om där. Mm. Jag kan nämna en kort grej. Eller så här, två korta grejer. Mm. Nummer ett. Rask och någon annan snubbe har börjat göra värsta videoserna. Först var det någon snubbe som gjorde videos. Han hatar Ben jättemycket. Mm. Och så började Rask göra videos till den här killen. Som handlar om honom. Ja. Varför han hatar Ben. Säg inte att de har varit tillbaka. Nej, men det har varit så här. Rask har gjort flera delar. Den här killen har gjort flera delar om Ben. Och det var så här. Vad fan hände här? Diana och Ben har gått vidare med sitt liv. och så sitter massa andra YouTubers. Och fortsätter prata om deras breakup. Men det är lite typ en liten tid. Som jag känner att det är många som har gjort slut. Ja. Och det känns som att många vill göra en grej av det. Nej, jag skulle nog inte påstå. Jag tror att är man offentlig så måste man ändå gå ut med ett svar. För att folk följer ju fanskapet. Ja, men och folk blir typ ledsna om man inte berättar vad som har hänt. Ja, exakt. Alltså det är som att typ, vad har du ens med dem att göra överhuvudtaget? Men jag fattar om man är offentlig, men alltså så här, eller har ett offentligt förhållande. Ja, precis. Men jag måste bara säga en grej först innan vi går vidare. För jag vet vad du vill prata om. Ja. Det är ju det här med att
Ben gick ju sen ut med en video och säger att jag har träffat någon. Ja. Den är ju lite okänslig. Eller vad tycker du? Jo, alltså jag tyckte att det var inte läge för att sitta och driva. Nej, direkt. För det är ju visst en clickbait. Det handlar ju om att han hade börjat hänga med Dennis igen. Ja. Och sen så har han gjort en thumbnail med en bild på sig själv och sen blurrat ett ansikte på en tjej från Google. Där man ser tydligt att det är en tjej. Och sen så kommer Dennis in med en peruk och bara... Och så ska de göra liksom så här content med varandra igen. Mm. Fine om du vill ta in honom i din YouTube-kanal och börja göra grejer tillsammans med honom. Men att använda den clickbaiten och bygga upp den stämningen innan. Du kan bara tänka dig Dianas hjärtslag när hon får se den titeln. Mm. Kanske klicka på videon och få se de första 30 sekunderna. Alltså förstår du, hon kanske får gråpanik. Alltså. Ja, fast sen vet vi inte om de har redan liksom pratat om det här. Om han redan berättar för henne. För de är ju vänner, som sagt. Och då kanske han säger typ så här, men jag kommer lägga upp en video med den här rubriken, bara så att du vet. Jag tror han tänkte så att shit, jag hamnar etta på trending. Det här är en grej, du vet. Och sen så... Han bara, vad ska jag göra nästa? Och sen så kommer han, men jag har träffat någon bara några dagar efter allt det här. Och hamnade en femma på trending. Mm. Jag tror han börjar känna lite, shit, hur fan kan jag profitera på det här, du vet? Mm. Lite så kan jag tänka mig att han faktiskt har tänkt. För att han är, oavsett vad man kan säga vad man vill, han är en YouTuber. Han har gjort det här i flera år. Jag vet hur de tänker. Det är ingen där ute på YouTube. Det spelar ingen roll om du är Therese Lindgren, Ben Mitkus, Joko och Jonna, Blood Racer. Det spelar ingen roll vem du än är. Alla människor clickbaitar och är hungriga på visningar. Och de kan tänka sig gå ganska långt för att få det. Mm. Spelar ingen roll vem du är. Ingen där ute är en ängel. Nobody. Nej, verkligen inte. Och en annan kille som också har gjort slut med sin tjej. Jag vet inte om han har gjort slut eller om hon har gjort slut med honom. Det vet vi inte. Det var ganska proffsigt meddelande, kan man säga. Tycker du? Eller hur säger man ett meddelande som går ut? Nej, men Anis Dondemina och hans tjej gjorde slut. Och han gick ut med en story bara. Inte ens en bild, bara en story. Jag tyckte det var ganska proffsigt. Man typ, behöver inte ge mer förklaringar. Nej, men vi har gått varsitt håll. Har jag inget ont att säga om henne? Bla, bla, bla. Fast det här spekulerade man väldigt mycket om. Ja, ganska länge det var, innan, ja. Ja, det var en spoilerkonto som hade redan bekräftat att de hade gjort slut och sånt där. Men nu var det på riktigt bekräftat. Ja, nu bekräftar han att de har gjort slut. Men jag tänker på att där de gjorde snyggt i så fall. Vi ser att de gjorde slut för flera månader sedan. Ja. De kanske gjorde slut för jättelänge sedan. Har inte lagt upp någonting på varandra. Mm. Inte pratat om det alls. Mm. Och nu när de känner typ så här, nu är vi ändå så här. Har vi kommit så pass långt att... Och vi har fått bearbeta det själva först. Ja. Nu kan vi gå ut med det. Och då gör vi det med en enkel story. Enkel text. Ja. Inte säga att vem som dumpa. Ja. Utan vi har gått skilda vägar. Fast det är ju också så här. Det är inte typ att hon dumpar mig eller jag dumpar henne. Det är inget sånt. Men sen kanske inte det var någon av dem som dumpar någon. Utan de kanske kom fram till... De kanske satt och pratade och kom fram till att vi kanske ska gå åt varsitt håll. Ja. Ja, jag tyckte det var skitproffsigt. Det är så man gör i alla fall. Ja. Så att till Ben, nästa gång du ska dumpa någon annan tjej. Eller någonting. Till någon annan. Till de influencers där ute. Om ni känner att ni måste göra slut. Hör av er till Anis, kolla med honom. Han kan säkert ge tips och råd på hur man gör det. Så att det blir smooth as ice cream, som en polare skulle sagt. Ja. Ja. Sådär hörni, jag tycker vi tar och avrundar avsnittet här. Jag har försökt att avsluta det här klippet 78 gånger nu. Och jag tänker att vi delar med oss av lite bloopers. Det kan bli kul att avsluta med lite bloopers. Yes. Så att så här gick det för mig när jag skulle avsluta det här avsnittet. Men hörni, jag tänker att jag avslutar där. Yes. Jag har lite saker jag måste göra och lite saker jag måste stå i. Om vi gör ett... Men fuck you då! Hej då! Nu får du stressa sönder mig. Man kan inte göra sådana här avsnitt om man ska stressa igenom skiten. Ja, hörru. Jag tänker... Hörru. Helvete, jag är så jävla... Ja, hörni. Jag tänker att vi avslutar där. Vi avrundar. Jag känner att... Fan, vad kort det ser ut. Du hängde den där skiten. Vilken hängde? När vi hängde den där, du var runt dvärg, eller? För att du inte såg pricken. Och så bara, fan vad kort du är. Du ser jättekort. Skitsamma. Ja, hörni, jag tycker vi avslutar här. Jag sitter med sådana här leende, det är jättekonstigt. För du kommer sitta här och så kommer det bli... När man klipper sen så kommer det gå från... Ja, hörni, jag tycker vi avslutar dagens avsnitt där. Det känns som att det räcker så. Jag orkar inte mer, helt ärligt. Jag har saker jag måste göra. Jag pallar inte mer och vara mer. Så att ni kan dra åt helvete, hörni. Så hörs vi i nästa avsnitt. Okej, hörni, nu avslutar vi dagens avsnitt. Nej, fan, jag kan inte säga så heller. Okej. Hörni, jag känner att det räcker så. Jag orkar inte mer.
Vet ni vad, nu gör vi så här. Vi avrundar avsnittet här. Jag kan säga så, jag har försökt att avsluta det här klippet nu 78 gånger. Tänkte jag, kan inte prata. Det var allt för dagens avsnitt. Jag tycker vi avrundar där. Jag har försökt att avsluta den här videon 40 gånger nu. Men nu tycker jag att vi gör så att vi fucky. Dra åt helvete allihopa. Hej. Så där hörni, jag tycker vi tar och avrundar avsnittet. Avsnittet. Vad fan är avsnittet för någonting? Helvete. Bloopers, bloopers. Så där hörni, jag tycker vi tar av eller fuck. Så där hörni, jag tycker vi tar av en gång till. Så där hörni. En gång till. Men nu hörni, nu tycker jag att vi avrundar istället. Skit i det här. Nu ska jag åka till IKEA. Ha det bra, så hörs vi nästa gång. Hejdå. Peace.